Jag tycker att det är roligt att predikaren finns med i Bibeln, för den skiljer sig lite grann från de andra böckerna. Det här bibelstället till predikaren 1 har ju rubriken tomhet. Tomhet, idel tomhet, säger predikaren. Tomhet, idel tomhet, allt är tomhet. Vad får människan ut av all sin möda under solen? Släkte går, släkte kommer, jorden är evigt densamma. Solen går upp, solen går ner, så skyndar den tillbaka till platsen för sin uppgång. Vinden blåser åt söder, så slår den om mot norr. Ständigt slår vinden om, slår om och vänder igen. Alla floder flyter mot havet, men havet blir aldrig fullt. Dit floderna har vandrat, vandrar de alltid på nytt. Inga ord räcker till, ingen kan utsäga allt. Ögat blir aldrig mätt på att se, örat blir aldrig mätt på att höra. Vad som har varit kommer att vara, och vad som har skett ska ske igen. Det finns ingenting nytt under solen. Säger man om något, det här är nytt, så har det ändå funnits för oss. Allt sedan urminnes tid. Ingen minns de släkten som gått, och framtida släkten ska glömmas, och de som följer därefter. Vissa dagar är det lättare att känna glädje och tacksamhet över det man har och där man befinner sig i livet just nu. Så här står det i Saltaren i psalm nummer 4. Svara mig när jag ropar, Gud, du som skaffar mig rätt. Du öppnar vägen när jag är trängd. Visa mig nåd och hör min bön. Ni mäktiga, hur länge ska ni skymfa min heder, älska tomhet och bruka lögn? Ni ska veta att Herren har varit förunderligt god mot mig. Han hör när jag ropar till honom. Upprörs ni, så synda inte. Säg där ni ligger på er bädd, var stilla. Ge rätta offer, förtrösta på Herren. Många säger, vem kan ge oss lycka? Herre, låt ditt ansikte lysa över oss. Av dig har jag fått en större glädje än de som fått korn och vin i mängd. Jag lägger mig ner i frid och sover. Du, Herre, låter mig bo i trygghet.